Jag har fått en pratstund med Distit och vd Robert. Inledningsvis då, vi har lagt 2019 bakom oss. Hur vill du summera Distits år? Det har varit ett väldigt händelserikt år. Vi har gjort väldigt mycket saker. Vi har haft omfattande omstruktureringar som vi avslutade i tredje kvartalet. Och vi såg de positiva effekterna i Q4 med betydande kostnadssänkningar på grund av de här effektivitetshöjningarna. Det stannar inte där, utan vi har också, samtidigt som vi har gjort det, har vi lagt ökade resurser på att utveckla våra egna varumärken och utveckla koncept. Så vi lanserar nu i Q1 4 koncept, eller det är egentligen mer än 4 koncept, det är egentligen 6 koncept i marknaden med egna varumärken som håller en väldigt hög nivå. Och det är smarta hemprodukter till exempel som är baserade kring en app där du använder appen till att lägga till produkter och styra funktionaliteten. Det är elbils sortimentsprodukter, alltså laddinfrastruktur. Det är smarta arbetsplatslösningar och konferenstillbehör. Gaming, som är också väldigt aktuellt i de här tiderna. Så sitter ju folk hemma och gamer just nu. En annan historia. Ja, så att det har vi gjort. Och vi har fått ihop Aurora Del Taco till en fungerande enhet, en ledningsenhet, och fått organisationerna att lära sig av varandra för att börja bygga korsförsäljningen mellan enheterna också. Så att det är oerhörda insatser, så det har gått väldigt, väldigt bra. Men det är väldigt mycket att göra. Så det tar inte slut med 2019 års aktiviteter. Då får vi nästan gå in på ämnet som vi måste beröra lite, vilket är corona såklart. Hur arbetar ni utifrån det rådande marknadsläget idag? Det som var väldigt viktigt från dag ett när jag började, det var att förstärka balansräkningen och våran cash-position. Det har jag lagt mycket resurser på. Och det är just det för att jag tycker att ett bolag måste ha förmågan att tåla lite stryk och ha resurser för att kunna satsa på det som är viktigt för att framtidssäkra verksamheten. Nu kommer corona. Då är det väldigt viktigt. Det har varit väldigt viktigt redan när det kom i Kina för oss att tänka, vad betyder det här? Vad ska vi göra? Så vi redan i den första coronarapporterna så satsar vi väldigt mycket på att säkra vår supply chain och se över våra cashpositioner och vårt kassaflöde och göra contingency plans. Så sen har den här efterfrågerisken ökat i och med att corona sprider sig till Europa. Så vi har gjort ett antal scenarier som vi känner oss komfortabla med att kunna hantera. Och det är på grund av att vi har en bra cashposition och vi har jobbat igenom ett antal scenarier. Hur kan vi minska kostnader om det blir en efterfrågesmäll? För det är absolut väsentligt det är att säkra bolagets överlevnad. När väl det är gjort så måste vi också titta på vad händer efter corona. En sån här kris, den accelererar förändringar som pågår. Som skulle ha tagit längre tid, men den verklighet, den vardag vi har efter corona kommer inte vara samma som när vi gick in i corona. Saker kommer att ha hänt. Förändringar kommer att accelererats. Och det är de förändringarna vi tittar på och det är de vi förbereder oss på nu. Men i och med att vi har säkrat resurser sedan tidigare så har vi råd och möjlighet att fokusera på och accelerera de aktiviteterna. Och eftersom vi redan har jobbat igenom våra contingency plans
Så vi vet vad vi ska göra nu i den här situationen. Hur vi ska säkra våra medarbetare, hur vi ska säkra varuförsörjningen och hur vi ska agera i olika scenarion i marknaden. Så vi kan lägga fokus på jobbet att framtidssäkra oss. Om vi då fokuserar lite mer på det senaste kvartalet som var Q4 så minskar omsättning, men ni hade försäljningsökningar inom alla dotterbolag utom Aurora. Vad är det som händer där? Aurora har varit väldigt framgångsrikt i många år och varit väldigt retail-baserat, alltså B2C, återförsäljare som säljer till konsument, i traditionell handel och haft en låg e-handelsandel. Och businessen har gått bra med existerande A-brands, men man har inte lagt tillräckligt mycket fokus på den växande e-handeln och inte tillräckligt mycket fokus på att jobba upp nya A-brands. Det finns en livscykel med A-brands, en feed and weed. Det är en cykel. Alltså de växer upp, blir stora, framgångsrika, hittar nya sätt att gå till marknaden. De vill göra den här businessen, vill vi köra si eller den så. Men då är det normala det att då har du jobbat upp andra saker som växer upp. Men om du inte gör det, då kan du råka ut för en sån smäll som Aurora har gjort. Så, men vi har ju en helt annan proaktivitet nu i den verksamheten. Så att vi räknar ju med att alltså vi tar de här nya koncepten som vi tror på och kommer att driva volymtillväxt, så kommer mycket av den businessen att hamna i Aurora. Så det är inte så att och den distribution och den kundbas som Aurora har är extremt värdefull att lansera våra nya koncept i. Ni har ju också en del egna varor. Hur ser den utvecklingen ut? Den har gått framåt och den har vuxit bra. Och man kan dela upp den i två delar. Det ena som är produktdriven, som man kan säga den traditionella, så som den har vuxit upp. Att vi har lanserat produkter. Den utgör mer än 1,5 miljard i volym. Och där har vi en bra tillväxt och som vi kan upprätthålla och förstärka genom att förnya de produkterna i sortimenten och genom korsförsäljningen mellan Aurora och Deltaco. Där vi tillgängliggör de här produktsortimenten för bägge distributionsmaskinerna. Och de här koncepten som vi lanserar nu, det har att göra med att vi har förbättrat våran time to market förmåga. Det är att från idé till ett färdigt koncept går väldigt, väldigt fort för oss nu. Vi kan göra det oerhört snabbt. Alltså vi kan presentera ett koncept från idé på mellan 3 till 6 månader. Och sen få logistiken på plats något kvartal eller 2 senare. Så alltså industriell skala distribution från idé på typ 1 år. Och det är faktiskt snabbare än vad många A-brands klarar av. Och det här den här snabbheten ger oss en möjlighet att identifiera intressanta megatrender som vi tror på och pröva dem. Kostnaderna för oss att testa ett koncept är ganska begränsade. Så vi kan testa 5 koncept och 2 av dem flyger. Eller 1 av dem flyger. Så att det är en viktig uppgradering av vår affärsmodell. Och när vi får till bra koncept så möjliggör det också en bredare distribution än bara inom nordiska länderna där vi är idag. Vi kan också distribuera vidare in i nya marknader i Europa. Och det är där vi har en tanke att lägga mer resurser på att göra. Och det är ju också via digitala kanaler och genom traditionella kanaler också. Avslutningsvis då, det är ju lite stökiga tider just nu, men om vi ser på året 2020, hur tänker ni kring 2020 och hur tänker ni er att ni ska bygga värde framöver?
Vi tror att 2020 är ett år då vi bygger våra marknadspositioner. Vi förstärker våra marknadspositioner. Vi lanserar de nya koncepten och bygger deras marknadspositioner. Vi tittar på att hitta nya kanaler för nya marknader för våra nya koncept. Vi kommer att lägga mycket jobb på att utveckla vår bottenplatta för att säkra vår kostnadseffektivitet i den framtida tillväxten. Så vi tror på 2020, men vi tror ännu mer på 2021 och 2022. Vi kommer få utväxling av volymer av nya koncept. Vi kommer fortsätta att lansera ytterligare koncept och bygga upp vår pipeline med nya koncept. Och hitta nya kanaler för dem också. Och sen samtidigt så kommer vi kunna göra det effektivare i en gemensam process- och logistikmaskin och IT-apparat som på ett ännu lättare sätt kommer tillgängliggöra produkterna mellan alla bolagen för korsförsäljning också. Stort tack Robert. Tack själv.